skulle vilja ha en stor stark. Tack så jättemycket, ditt hora. Det finns ett antal existentiella sanningar. Problemet är bara det att jag kan inga. Och hela tiden tjatet. Du saknar röd tråd, käften. Vadå? Du är bög. Vackra flicka, du är Scarlett Johansson upp i dagen. Om hon blivit grovvåldtagen med ett trubbigt vapen. Och du är helt ute och cyklar som änglar. Om någon tog illa upp där så var det prinsen som ghostwriter denna. Stryper en slampa, det är som en hobby jag har. Har jobbiga drag, jag mobbar mitt barn. Säger till honom att det är för att han ska härdas. Men egentligen så är det bara för att jag vill jävlas. Min satans skita son är ful. Stoppar honom tillbaks i fittan på min fru. Ja, men sluta pressa in mig mammas våta fista. Har du hittat ut så kan det inte vara så förbannat svårt att hitta tillbaks. Hänger uteslutande med cancersjuka gangsterbrudar som älskar suga bamsekuggar. Vem är du? Jag är Mr. Cool. Är du? Inne på ditt utedass och G-punkt spullar din skitande brud till hon får sprutorgasm. Vem? Jag är Mr. Cool. Inne på ditt utedass och G-punkt spullar din skitande brud till hon får sprutorgasm. Jag dricker inte för att glömma. Jag dricker för att det är någonstans mellan måndag och söndag. Och jag är inte Gud, han är allsmäktig. Men när jag kommer ligger han i hörnet helt kallsvettig. Och jag är konstant aspackad. Och därför tog det så lång tid att göra klart plattan. Jag är droppen som gör att allting rinner ut. Och jag är nog sinnessjuk, men det är väl inne nu. Du är ett skämt. Okej, men varför ser du då så bitter ut? Pallar inte med fitter nu, sug min skitekuk. Och jag tycker inte att homosexualitet ska vara straffbart. Säger jag, slänger ännu en bög i min maskgrav. Ge mig askfat och några paket sig. Titta på mig, titta på dig. Patetiskt. Så rap Sverige står och minglar och snackar rap karriär. Tills jag kommer in som bara att pappa är här. Akta er, blä, jag ska slakta. Jag svär, hur många hits måste jag göra innan ni fattar det här? Och det är inte hiphop eller rap, det är raphop. Rakt in i din laptop som en hacker. Motherfucker. Vem är du? Jag är Mr. Cool. Är du? Inne på ditt utedass och G-punkt spullar din skitande brud till hon får sprutorgasm. Vem är du? Jag är Mr. Cool. Är du? Inne på ditt utedass och G-punkt spullar din skitande brud till hon får sprutorgasm. Och Jenny-mannen tror han startar pedofiltrenden. Jag gjorde samlade tankar 99, var vad du då vännen? Tack för Grammin, jag vill tacka Gud. För han är den enda som är lika satans sjuk. Och folk chockas fortfarande av dem skriker hjälp. Men då ska ni höra hur jag talar till min fru varje kväll. Hej, hur har du varit på jobbet idag din hora? Jag slutar skalla mina knogar. Sluta slå mina knän med din mage. Jag frågar dig för fan bara hur du haft under dagen. Och när rör inte min snokvinyl, den är värdefull. Det är den första rappskivan som varit så jävla bull. Och för 5 år sedan var jag inte tillräckligt ghetto. För 3 år sedan var jag inte tillräckligt pretto. Nu för tiden är jag inte tillräckligt techno. Om 20 år kommer denna låten inte vara tillräckligt retro. Men gudagåvan kommer in med så stort ego att jag får för mig att jag är dansken som gjort lego. Dansken som aldrig varit med i Sikta mot stjärnorna. Vem? Va? Är du? Jag är Mr. Cool. Är du? Inne på ditt utedass och G-punkt spullar din skitande brud till hon får sprutorgasm. Vem är du? Jag är Mr. Cool. Är du? Inne på ditt utedass och G-punkt spullar din skitande brud till hon får sprutorgasm. Och jag kan inte danska, men jag har väl glömt det. För jag vet att jag är dansken som har gjort lego. Och det vet jag med all säkerhet. Så säg inte...